Ja, jag gav en liten utblick vad som kokar just nu, höll jag på att säga, där ute i stora vida världen, det som påverkar möjligheterna i det här året och framåt för svensk industri egentligen. Och väldigt mycket handlar ju om hur vi attackerar inflationen, och nu när vi förväntar oss då att riksbanker, centralbanker världen över tar ett steg tillbaka och börjar stimulera ekonomin igen. När kommer detta att ske? Och det beror ju i slutändan på hur seg inflationen är att komma ner på målet igen, som är 2%. Ja, men jag visar publiken lite betydelsen av svensk industri, och inte minst då de industrigrenar som vi representerar. Och det är ju den industri som får Sverige, övrig svensk industri, att hålla sig flytande och rullande, kan man säga. Både bokstavligt och bildligt talat. Nej, men alltså, en hög inflation gör ju att man från finanspolitik och penningpolitik ser till att dämpa den ekonomiska utvecklingen. Och det är det vi har levt med nu i 1,5 års tid. Och det gör ju att efterfrågan på svenska industriprodukter också har hållits tillbaka något. Så nu förväntar vi oss då det närmsta året eller åren en tillnyktring, en starkare global ekonomi som kommer att öka aktiviteten i svensk ekonomi också i slutändan. Jag fick frågor kring när jag tror att vår svenska riksbank börjar sänka styrräntan och hur många gånger man sänker räntan i år. Och det är ju 10 000-kronorsfrågan. Men mitt huvudsakliga budskap är att jag tror inte att vår riksbank kommer att våga gå före de stora ledande centralbankerna i världen, nämligen den amerikanska centralbanken och ECB då i eurozonen. De kommer att förmodligen gå före, och först därefter vågar Riksbanken följa efter. För att inte på något sätt påverka värderingen av den svenska kronan egentligen negativt. Det är det handlar om i slutändan.